Tja, Fredrik här från Lester's Movies. Idag ska jag ta mig ut på min iCross och fiska lite abborre. Det blåser lite idag, så jag har en liten tanke på att vi ska bygga ett grundvattensankare. För att den här, den har en tendens att liksom driva med vinden så fort det kommer en liten vindpust. Det är jobbigt, lägga ut linan åt ett håll och sen åker jag åt det andra. Så jag tänker så här, vi tar fram lite delar, bygger i ordning ett litet grundvattensankare. Får ni se hur jag har tänkt. Sen tar vi oss ut till vattnet, vi är riktigt taggade på att sätta igång och fiska. Och jag vet att abborrarna, de står där och väntar på mig. Nu kör vi! Min tanke är så här. Med hjälp av den här lådan som vi fäster fast här bak, med hjälp av ett spännband, så kan jag då fästa en elmotorsfäste här bak. Ett gammalt elmotorfäste som har legat och skräpat i förrådet. Jag tänker att vi slänger på det här bak och sen ner med ett PVC-rör, ett lite hårdare plaströr här bak. Och det är ungefär 230-240 långt. Pressa ner det i botten, ja, då kan den här inte glida mer än lite åt sidorna. Vi provar det, jag ska dra fast spännbandet här, får ni se. Som att den har så pass bra öglor här bak för att fästa fast grejer, och det är även fram, finns det bra fastlimmade öglor för att fästa grejer hårt. Så att jag tänker att vi tar den här remmen, och så har jag försågat några hål i lådan. Så där. Trär igenom den där. Så. Drar vi igenom den. Genom öglan på andra sidan. Och sen tillbaka till spännet. Som vi också fäster i samma ring. Vi spänna upp den här lite grann. Bara så att den håller sig på plats egentligen. Den där, det sitter. Det räcker så där. Behöver inte belasta de här limningarna, de här öglorna mer än så. Den där sitter fast där den är nu. Och sen är det då fästet som ska sitta här bak. Då är vi bara gänga fast på den här lådan. Så, där sitter den stenhårt tillsammans med lådan. Och sen har vi då det långa plaströret. Den här ska då bara vara att sätta ner här i. Skicka ner. Låsa den. Trycka ner den ordentligt i botten. Låsa fast den med skruven. Eller till och med ha skruven öppen. För att om det är lite vågor och det. Då kan den här liksom glida lite på själva grundvattensankaret. Då blir det inte att den studsar på samma sätt, tänker jag. Men det här får vi prova ute på sjön. Så här kommer det se ut. Så att jag tycker vi gör så här. Nu bär vi ner den här till sjön. Så kör vi. Let's fish! Yes, då har jag kommit ut. Första spotten. Nu ligger jag faktiskt lite djupare än vad grundvattensankaret klarar av. Så att jag har ju med mig ett litet vanligt ankare också. Bara för att det blåser inte så mycket nu, så jag kommer ligga husat stilla med den. Men jag börjar så här, för att jag vet, jag såg lite betesfisk i ytan. Och jag tänker att abborrarna står nog här runt omkring. Så att vi slänger på en liten bulltis. Med en 12-gramskalle. Går ner lite fort. Så. Och sen hur vågat den är, så vill jag stå upp och fiska från den här. Det är därför jag vill ha ett grundvattensankare, så att iCrossen ligger så stilla som möjligt. Så att jag tar och ställer mig upp på den här och står och fiskar. Jag tycker det funkar bra. De är stadiga och visst, jag har hyfsat bra balans. Jag klarar av att parera ifall det börjar vingla lite. Vi får se om det är någon fisk hemma idag. Ja, nej! Det släppte! Då hade jag kontakt med första. Precis i mellanvattnet. Det var synd, jag var inte riktigt med på hugget där.
Ja, nej! De är där. Det är aktiv fisk där borta. Två hugg efter varandra. Det här som är lite spännande, att stå och balansera på den här iCrossen och göra mothugg. Det... jag vill inte ramla i vattnet, för då blir jag ju blöt. Det är ju rätt varmt i vattnet idag. Men... ja. Spännande. Nu då, ska vi se. Om jag är med på ett bättre mothugg den här gången. Jag missar två fisk nu, det är inte bra. De ska ju med upp. Ofta står man ju och ber om att jag skulle vilja ha ett så jäkla hårt hugg. Men man vill ju ha fisken med sig upp också. Kom igen. Där inne bland näckrosorna. Där var en stöt direkt. Varför hugger de så löst för? Hon var ju på direkt. Oj, jävlar vilket hugg. Du. Det där var bara ett hårt jävla hugg. Varför hängde den inte kvar för? Oj. Men alltså. Vad är det med de här abborren? Har ingen krok på eller? Det är ju frågan om. Nu har jag missat fyra fisk. Det står ju abborren längs hela den här kanten. Varför kliver de inte på ordentligt? Just nu vevar den bara i mellanvattnet. Jag låter den gå ner i botten. Och liksom vevar hem slacket. Och sen fortsätter veva lite långsamt. Det är ju typ i droppet jag kommer ihåg. Jag tror på att byta till lite mindre bete. Man ser att de har varit på och dragit den här. Den är ju rätt lång. Så jag tror att de missar kroken. Det kan vara så. Vi tar och byter till något lite mindre. Då ska vi se. Perfekt med den här lådan här. För då kan jag ha väska. Jag har lite dricka med mig. Jag har en extra tröja. Extra tröja. Det är så varmt idag. 27 grader har vi haft idag. Så att någon extra tröja, det behövs inte. Då ska vi se vad vi har för mindre beten. Den här. Stanley the Stickleback. Lite grönare. En liten het orange paddel bak. 10 gram skalle. Den där provar den. Om det, de kan kliva på lite färg. Sen är ju den där. Ricky the Roach. Den där är riktigt het. Nej, jag blev sugen på den där. Kolla den här. Den där blir det. En liten Ricky the Roach. Oj, stekhet. Den där kör vi på. Får man inte glömma att stänga lådan, för vinglar jag till, då lär ju allt mitt material flyga rätt ner i sjön. Det känns tråkigt. Nu kör vi. Får vi se då, om Ricky the Roach kan ge mig första fisken för idag. Nu har de varit på och huggit på den andra, så jag tycker att den här kan de inte motstå. Vevar den i mellanvattnet. Låter den gå ner lite i botten. Och sen bara veva hem den långsamt. Där sitter den. Där sitter första. Yes. Den här följer bara med. Så det här kan vara gädda. Det här kan vara en gädda. Nej, en liten felkrokad abborre. En kaxig sådan. Han har ju varit på i alla fall. Kolla. Riktigt kaxig. Den var inte stor. Men den är felkrokad. Men där har vi dagens första lilla rackare ifrån iCross. Riktigt kul. Han får simma hem. Tar vi fler. 1000 bröder. Det lär ju stå ett gäng sådana där. Där sitter den. Där sitter andra. Oof, det var lite hårdare hugg. Och den är uppe i ytan. Nu ska vi se. Den här hade jag gärna velat få upp. Nej, det är en liten gädda. En liten gädda klipper. Den här får gärna simma hem lite snabbt. Det vill jag inte ha idag. Då ska vi se. Jag hade en gång en tång. Det finns en låt som går så. Nej, ja så. Jag hoppar hem. Hej då. Tänk så här. Vi slänger på en AB Hilo. De har kommit med nya Beast-modellen. I riktigt heta färger. Jag har den där i Fire Tiger. Den har även den där. Riktigt heta beten. De går ju så fruktansvärt bra. Och det är ju schysst med att du kan ställa skeden. Just nu går den här väldigt ytligt. Ställer jag upp skeden, då kommer den dyka mer. Så att jag ställer nog in den så att den i alla fall går ner på 2-3 meter. För att eftersom grundvattensankaret inte går i, då tror jag att jag minst står på 4 meter här.
Så att den där slänger vi på. Fire Tiger, det är lite av en favoritfärg för min del. Gillar jag det, då tror jag abborrarna gillar det också. Skriv gärna i kommentarsfältet här nere. Har du något specifikt bete till abborre eller något specifikt färg som passar till sommarfisket? Kommentera det gärna här nere. Så kanske man får lite tips och tricks av er tittare också. Jag har tagit mig lite längre upp i sjön och vi slänger på en warpig. Mycket rassel. Den här har jag dragit mycket abborre på förut. Den som sagt drar till sig mycket uppmärksamhet både av gädda och abborre. Så att, nu ska vi se, nu har det gått någon timme här utan att jag känt en enda fisk. Och jag har paddlat runt lite grann. Så att jag hoppas nu att det kan kliva på någonting bättre innan solen går ner helt för kvällen. Det är det som är skönt nu på sommaren, att du kan ju vara ute så pass länge. Men vi kör på med en warpig, får vi se om vi kan vibrera upp dem, rassla upp dem, som vi brukar säga. Ja, där klivde på en fisk. På warpigen, som jag sa. Drog den emellan vattnet. Ja, är den här abborre, då är det en bättre. Den beter sig lite som en abborre, så jag hoppas ju att... Eller... Den är riktigt pigg i knickarna, så det här kan nog vara en abborre. Oh, det är en jättefin abborre. En jättefin abborre. Oj, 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 oj. Oh, kom igen. Såja, såja. Yes. Yes. Stenhård hugg. Den här ska vi mäta. Kolla på den. Kolla vilken abborre. Jajamän. 38 centimeter. Tog stenhård på warpig i mellanvattnet. Den här ska fint få simma hem igen. Riktigt rolig. Bjöd på en, kanske den sista fighten för ikväll. Vi får se om vi hinner plocka någonting mer. Men riktigt kul fisk och dra ifrån den här iCrossen. Så att, tack för fighten min vän. Du ska få simma hem. Så då, då ska vi testa ankaret funkar i praktiken. Det är inte så djupt här under mig. Vi skickar ner röret. Ja, där känner jag att jag träffar dyn. Låser fast den. Ja, där står den. Helt stilla. Då är det bara upp och fiska. Här står jag riktigt klockrent. Stadigt och bra. Nu blåser det inte så mycket heller. Men det är det här jag är ute efter. Få iCrossen och stå faktiskt helt stadigt. Inte driva iväg. Men vi ska ta ett kast så ska vi prova hur den rör sig när jag väl står och vevar in ett bete. Jajamän, vi passar på att göra ett litet avslut här när det lugnar ner sig med vinden. Solen har tittat ner för sista trädtoppen. Och det var riktigt kul att komma ut, fiska från iCrossen. Grundvattensankaret funkar ju klockrent. Vi drog en 38, jag är riktigt nöjd med det. Så att, har du gillat den här filmen, tumma gärna upp den så ses vi i nästa avsnitt. Skitfiske på där ute. Ha en härlig sommar nu. Let's fish!